din nya LP, den heter Rymdblomma. Vad är en rymdblomma? Hur ser en sån ut? En rymdblomma kan vara väldigt mycket. Det kan vara till exempel om du tänker i hela universum, så kan du tänka dig att i vårt solsystem så är jorden en rymdblomma. Och det är en blomma som vi idag håller på och i stort sett ta koll på. Man måste vara rädd om jorden precis som man är om blommorna. Skriver du alla dina låtar själv? Ja, jag skriver allting själv. Hur gör du när du skriver en låt? Det är väldigt olika. Jag brukar skriva den på akustisk gitarr kanske. Typ den här Vi har bara varandra. Jag skriver den på akustisk gitarr. Ibland skriver jag på piano. Ibland skriver jag med synthesizers. Det beror på. Dina texter, de är ju ganska annorlunda. Om vi tar till exempel den här låten Dansa din djävul. Har den någon, vad har den för betydelse? Har den något extra budskap? Eller någon den är en slags protest till hela det här samhället idag, som jag tycker är verkligen går ut på att man ska dansa omkring som en djävul utan att tänka på vare sig sina medmänniskor eller på jorden man lever på och förvaltar, utan man ska bara liksom försöka skaffa sig så mycket pengar och makt som möjligt. Du får ju naturligtvis mycket kritik av olika slag, men hur tar du det? Orkar du bry dig om Jag blir oerhört ledsen ofta och får ofta ganska mycket så här ångest och såna här saker, för att jag tycker att jag har verkligen inte gjort något illa, utan jag bara sjunger och skriver och gör det jag tycker att jag känner att jag måste göra. Och vill man inte lyssna och inte titta på mig, då kan man stänga av tv:n nu. Det är en fri värld. Men när du får dålig kritik så här, och nästa gång du sätter dig ner för att skriva en låt, tänker du så här att nu ska jag tillfredsställa den här kritiken, eller fortsätter du som vanligt? Jag fortsätter som vanligt i och med att jag har en publik ändå som gillar att titta och lyssna på mig och kanske gillar de idéer som jag har. Och det jag tycker att jag måste säga, de kanske tänker i samma tankebanor och längtar efter samma saker. Vad lyssnar du själv på för sorts musik? Jag lyssnar på en engelsk kompositör som heter Brian Eno ganska mycket. När du inte sysslar med musik, vad gör du då? Sover. Sover? Jag har hört att du skriver böcker också. Ja, jag har skrivit en bok som heter Nu. Har den kommit ut än? Den kom i oktober och den har sålt slut i sin första upplaga, så nu håller man på att trycka den ny. Det är en diktsamling, va? Nej, det är en diktsamling i den bland annat, men det är olika korta stycken. Det är bilder, skrift, idéer, tankar. Tack så mycket. Tack själv.